God morgon, god morgon. Ska vi se. Nästan 10 grader. Filmar nu, ja, det gör han. Och jag ska ta... De ska ringa mig idag från Skogsvårdsstyrelsen, så jag måste filma en gång. Skicka film till dem. Per Rudengren heter han på Stenhammar. Jag vet inte vad fan... Varför han inte fattar att... om man gör en gallring, va, så gör man rätt för sig. Annars kan man ju dra åt helvete. Jag har inte sladdat någonting här. Och det, när man trycker till så kommer det upp grejer här, va. Det blir höga kanter här på mitten. Och sen på ytterkanten här, det kan jag leva med. Men alltså, det är mittsträngen här ska ju just, det ska ju ner. Då kommer vi fram sten här hela vägen. Här är det, de har inte sladdat. De har däremot gjort så här, så har det blivit vall här. Det blir en vall. Man snackade om att Pauline sa att de hade kört med någon jävla... De har inte kört någonting med någonting här. De skulle ha någon slags grej som kunde justera under maskin. Men det kommer upp sten i mitten här nu och det kommer att skjuta upp mer och mer. Nu är det... Det är ganska mycket här emellan. Här. Och det ska inte vara högt här i mitten. Eftersom de grävde här och la fibern här. Så det ska inte vara så här. Det ska inte se ut så här på vägen. Och då har de inte gjort rätt för sig. Det är högt här sin i helvete. Och vem ska jag kunna anlita här? För jag kan inte fortsätta med att vänta. Jag kommer att få problem här också. Det är högt här med och jävla dåligt. Och sen är det så slänt här. Avrinning. Han flinade lite när han sa det. Så jag tänkte, vad fan alltså. Det här håller inte. Då får jag väl, då ska vi kunna gå till någon domstol. Jag tänker fan inte ge mig på det här alltså. Då är det lagar som är från 1800-1700-talet. När vi hade diktatur i landet. Och då har vi inte haft någon regering som har jobbat med sånt här överhuvudtaget. Då är det något fel. Här har de kört med över bara. Och då ska man justera upp efter sig. Alltså, annars har man ju ingen... Då ska man inte hålla på i branschen. Då ska man ju stoppa dem. De ska inte gallra mer. De ska inte ha någon sko förresten. Det ska konsumeras. Det är högt här hela vägen. Här. Det är högt, högt, högt. Den här stenen kommer jag få problem med snart. Och här är det för jävligt. Jag ska inte behöva hålla på så här. Jag ska bara, alltså, ingen snack. Men det är väl den där Rudengren, vet du. Den är maffiatyp, vet du. Han skriver väl nu antagligen att de har lagt på lagaväg här, men inte gjort det. Så det måste ganska stämma. Och sen den där kronan som går i hyra, eller till kungahuset för Stenhammar, ska också granskas nu. Det ska Skogsvårdsstyrelsen kunna göra. Så det är rätt, det ska finnas en myndighet nämligen som kollar upp sånt här. Det borde finnas. Så det är väl Skogsvårdsstyrelsen som är den myndigheten som är som ska göra upp, som ska kolla att det har gått rätt till. Att de sedan har gjort rätt med upphandlingar och sånt där. Den här Huddingefirman som lagar vägen på Gärde här och i backen. Det kan man titta om det är något jäv där. Så det brukar vara familjeföretag som får sina kontrakt. För det stinker ju sin i helvete det här alltså. Vad är det för nöje att hålla på så här emot torpare egentligen? Det är jag som drabbas. Vad är det för nöje? Den här skogsplätten är ett jävla skämt egentligen. Lidman, hans karlhugg ju här. Där nere i brunnen gick i sin här nere i skogen, källan. Den är i sin fortfarande. För de körde med skogsmaskinen ganska nära och tryckte till med allting. Förstörde källan egentligen. Och sen så sålde Lidman till Stenhammar.
Och de kom ju hit med sina planteringsgäng, vet du. Det var någon jävla maskin som skulle köra i backen här. Det gick ju inte. De hade till och med fina hattar på sig, människorna här, vet du, nämligen. Det var en stor investering kanske att köpa den här plätten. Då fick jag plantera gran istället. Jag vet inte om jag kunde plantera tall istället, för det var ju tallskog här inne. Det var brandskog. Men det är amatörer som håller på, vet du. De har inte sett någon skog överhuvudtaget. De har gått på den jävla kampen i skolan någonstans. De har köpt betygen. På Lundsberg, Sigtuna, Gränna. Sånt jävla drägg alltså. Och det ska vara någon slags kärna i samhället. Har vi sett. Det blir vi av 1700-tal i samhället. Och vad är det blir det? Ja, då kommer ju nassarna komma in också. Det är väl nassar som styr Skogsvårdsstyrelsen. Eller inte Stenhammar. Skogsvårdsstyrelsen, de måste väl ha rent. Men vi plockar väl in sådana med i Skogsvårdsstyrelsen. Markägare som har skog. Det ska ju finnas vanligt folk i den Skogsvårdsstyrelsen med. Jag ska gå med bli medlem också. Jag har några tallar här borta, granar. Jag ska bli medlem. Jag ska få insyn. Det är väl ingen jävla frimurarordning i alla fall. Så man måste ha någon vän som tar in den på Skogsvårdsstyrelsen. Utan det är väl medlemskap som gäller. Det måste man ha 4 eller 5 trän på gården. Jag har lite äppelträn också. Måste jag ha 3 hektar skog för att bli medlem. Det kostar väl pengar att vara medlem i Skogsvårdsstyrelsen. Eller vill säga i Skogsvårdsförvaltningen. Styrelsen behöver inte, men däremot medlem i själva organisationen. Det är väl alla i Sverige egentligen, om det är statligt. Då vill alla medlemmar i Skogsvårdsstyrelsen. Är det inte så uppbyggt? Det borde vara så i alla fall. I alla statliga styrelser så är svensken medlem. Och han ska kunna tycka till om allting. Kommer för fan inte att säga att han snackar med politiker. För den vägen går man inte då. Då går man inte den vägen. Jag har några tallar här som sitter som de där. De ska jag vårda. Jag vårdar dem. Jag vårdar alla trän nämligen. Utan jag tar ansvar. Men det är tydligt att det inte är sådana här kungahus och sånt där. De skiter ju, de vill ju bara pengar. Det är ju girighetens stämpel. Och sen att de är gröna. Vad finns det grönskan i ett kungahus? Ja. Det är väl mögel i röven på dem. Nu kan vi det här. Hej då.